Tjena, välkomna till returmötet mot Fenerbahçe i Champions League-kvalet. Vi började ju ganska bra med en 2-1-vinst i första mötet på bortaplan. Nu tar vi emot Fenerbahçe på hemmaplan på Guldfågeln Arena och förhoppningsvis kan vi göra jobbet. Tror ni att vi kan göra det? Det tror jag. Och vi kommer inte nå 700 prenumerant innan julafton. Men jag kommer nog ha en utlottning ändå. Första januari säger vi. Första januari kommer jag ha en utlottning av Football Manager. Så kommer väl det sträcka sig en vecka. Men så prenumerera på kanalen så att du är det, så att du vet när det kommer ut. Och det kommer krävas att vara prenumererad på kanalen för att delta i tävlingen. Men tagga det, 1 december och smäller det. Och laget kommer vara inte det ni ser framför er nu, utan det kommer vara Friedrich, Sätra, Grazia, Eid, Lindahl, eller nej, det kommer vara Olafsson på vänsterbacken, Lindahl, Rosengren, Söderberg tror jag, Joppe och sedan Chamoun, Kevin Jensen och sen även Silas Nwankambo på topp. Kan vi ha jobbet förhoppningsvis. Jag tror att vi har vad som krävs för att slå Fenerbahçe på hemmaplan. Vi hade en väldigt bra match i första mötet där vi dominerade dem faktiskt. Så att jag förväntar mig mer av samma vara. Men det är ett farligt lag som vi måste... Nu spelar de med 4-4-2 också. Men att formation, vi har en tidig chans, men det leder inte till någonting. Här kommer Fenerbahçe dock. Det där svåra namnet Ryan May gör 1-0. Nu är det helt kvitterat. Och så snabbt går det om man inte är på tårna. Och vi står och sover. Den här 4-4-2:an är tuff för oss. Det var Tokmak som gjorde det riktigt bra. Och May. Här kanske Fenerbahçe kommer igen. Den här 4-4-2:an. Nu blir jag lite orolig. Chamoun vinner den bra. Kan vi skapa någonting? Ett mål ser vi vidare igen. Spelar bara bort den. Känns som att vi är nervösa. Sätra har den. Moros Grazia, Rosengren. Sedan, bra boll ut till Lindahl ute på högerkanten. Rosengren med en bra yta hittar Sedan. Silas till Sedan och det är 1-1. Dunderboll från Sedan. Och vi kvitterar snabbt efter deras ledningsmål. Så det är alltid skönt. Lugna i båten nu. Vi är vidare igen. Bortamål gills inte, så det spelar egentligen ingen roll att de har ett bortamål. Eller om de får ett till, om det skulle vara så. Och här kommer vi igen. Rosengren, Söderberg. Nu spelar vi bra. Jensen blir av med den. Men Lindahl samlar upp den. Sätra. Kom igen. Kom igen. Vi ser ändå lugna ut. Vi gör de rätta besluten. Chamoun in till Silas. Oh, han blir av med den. Men Noah Söderberg samlar upp den. Men det verkar vara offside. Är det offside? Han är offside. Silas är offside i första situationen. Ja, det är nära. Men det är offside. Det går inte att komma undan. Okej, hörna. Kalmar. Blir av med den efter en kort hörna, men de rensar bara bort den och vi fortsätter väl ändå trycka på. Sätra, Olafsson till Sedan, Moros Grazia, fint spel nu igen. Chamoun till Söderberg och denna gången är ingen offside och Noah Söderberg, andra bollet matchen, det är första tillåtna. Igen, jättefin boll av Noah Chamoun från vänsterkanten. Han har gjort det 2 gånger i rad nu, första offside, andra nu, helt perfekt. Kanonboll bakom backlinjen, det där gillar vi att se. Och här kommer Fenerbahçe. Vi kan väl hålla oss lite. Och nu kontrar vi Noah Chamoun och vi är 4-2. Vi är 4-2. Noah Chamoun till Kevin Jensen. Kan han hitta in till någon i boxen? Kevin Jensen går inte till någon och nu rensas den bort istället. Och här kommer... Nu vänder det åt andra hållet. Maj. Ute på vänsterkanten. Oh. Den går över. Och det är highlight på highlight. Rosengren in till... Oh. Silas som nickar utanför. 3-1 hade varit riktigt skönt. För då måste de göra 3 mål. Vi leder ju med 2 mål just nu. Andra halvlek har precis börjat. Och vi har ju definitivt varit det bättre laget. Förtjäna ledningen. Och nu kommer Noah Chamoun. Ska han sätta den och det gör han. 1 mål och 1 assist för Noah Chamoun. Så jag har snackat om hans genombrottssäsong. Han är lite upp och ner. Inte alltid så där självklar. Men här har han varit riktigt, riktigt bra. Och säger han också. Bäst i laget just nu. Bäst i laget Noah Chamoun. Bra placerat, jättebra kyla i det läget. Och nu tror jag faktiskt vi är klara. Okej, okay, Fenerbahçe gör 3-2 i 85 minuten. De måste just nu göra 2 mål till för att det här ska gå till övertid. Men det kom lite från ingenstans. Jag vet inte riktigt hur deras spelare kom igenom. Men jag tror som sagt att det är lugnt. Vi har haft några lägen och punkterar matchen totalt. Inte tagit dem, men här kommer vi igen. Bli av med den, gör de mål nu. Då finns det. Då finns det tid. Sedan som är lite skadad. Han kommer spela in i sista ändå. För det är så lite minuter kvar.
Chamoun vinner tillbaka den. Kanske bäst på plan idag. Kanske bäst på plan. McNeil som har kommit in istället för Silas. Ska han avgöra helt och hållet, och vi har haft tre dunderlägen att avgöra den här matchen. Men i 93 minuten, då måste jag ha två mål. Här kommer Charlie McNeil igen. Här kommer Charlie McNeil igen. Och det är en bra räddning av Dibuch. Men matchen är slut. Okej, bara för det ska vi göra ett mål till. Bara för att jag sa det så gör Lars Sätra 4-2 i 94 minuten. Kul för honom. För matchen i sig så var det ju helt onödigt. Men kul för oss och Lars Sätra. 4-2, vi går vidare. Vilka kommer vi möta? Jag vet typ vilka vi kommer möta, men låt mig visa. Slovan Bratislava i nästa omgång. Och ska jag vara helt ärlig, jag vet inte mycket om dem. Men det känns inte som att det är så mycket tuffare motstånd än Ferencváros. Det tycker jag nog inte. Vem är deras bästa spelare? Inte så många riktiga spelare. De har Vladimir Weiss som jag vet brukade vara en riktigt sjuk spelare som aldrig var sådär. Han hade så dåliga mentala stats att han... Men han hade alltid jättebra tekniska. Han har fortfarande ganska bra tekniska. Ser ut som en spelare jag får vara lite försiktig med. Men annars tror jag vi borde kunna vinna över de här också. Så det är kul. Bra lottning. Och nästa match i Allsvenskan då tillbaka är mot Örgryte på bortaplan. De ställer upp med 4-2-3-1. Några spelare som man reagerar på i alla fall. Pontus Engblom som kommer in från, jag tror han var i något annat lag än Sundsvall. Men han börjar ju spelet i Sundsvall. Annars är det inga spelare som jag egentligen känner igen. Brattberg är väl någon jag känner igen. Jag glömde kommentera vårt lag. Hela vårt lag var helt slut. Så att Videskog och Ylla Tuba spelar på mitten. Det här kan vara ett problem i den här matchen. Vi möter ett väldigt dåligt Örgryte. Men vi har ett väldigt, väldigt B-betonat lag. Knappt B. Närmare C nästan. Eller, nu är jag lite elak mot Videskog. För han är väl den enda som är C. Pontus Engblom gör sitt sjunde mål för säsongen. Och det här är inte bra. Jag tänker skälla ut laget efter 4 minuter. Vad håller ni på med? Det här mittbacksparet är inte någonting att skryta om. Det är Bergmark var en felvärvning av mig. Det var en felvärvning. Och de gör 2-0 efter 12 minuter spelade. Aj. Vi har ju typ inget på bänken heller. Ja, vi har väl lite bättre på bänken, men jag hoppades väl ändå att vi skulle kunna spela jämnt med dem. Och det där måste ju varit offside. Det kändes liksom 10 meter offside. Får vi ens se liksom en offside? Linjen är, det kändes nästan lite löjligt. Okej, vi kanske kan börja komma igång lite. Karlsson försöker hitta Ylle Tupa, men vi vinner tillbaka. Den tänkte jag säga, det gör vi inte alls. Örgryte vill mer i den här matchen. Det betyder väldigt mycket för dem. Att när vi kommer hit med ett sånt B-betonat lag. Videskog har inte varit bra. Han har utvecklats otroligt lite på saven. Det är otroligt vad dålig han har varit. Och där gör de nästan 3-0 innan halvtimmen spelad. Nu då, McNeil, Simon Skabb. Blir av med den. Och nu kommer de och gör 3-0. Jag måste göra byten nu. Genet har typ ingen att sätta in på mitten. Det får bli Noah Chamoun och sen sätta in Kevin Jensen på vänsterkanten. Vi har typ ingen på bänken. Det här är katastrof. Okej, frispark. Aid. Kan vi få ett mål tillbaka? Nej, det är en dunderräddning av Brattberg. Ska vi få ett läge nu? Karlsson, Sacco, Chamoun, Skrabb. Ayrton, Sacco till Silas som har kommit in för McNeil och han gör 3-1. Finns det en väg tillbaka? Finns det en väg tillbaka? Kom igen! Chamoun har gått in på mitten, Kevin Jensen ut på vänsterkanten. Videskog är inte tillräckligt bra för den här nivån. Och Johan Karlsson är skadad. Oj. Kan Elias Olsson spela högerback? Jag tror väl inte det. Nej, det kan absolut inte. Bergmark får gå ut på högerbacken och sen in med Moros Grazia på mittbacken. Det är tungt för oss nu. Det är väldigt tungt. Mpindi Ackerman. Blir det 4-1 så är det helt över. Nickar bort den. Simon Skabb. Kanske en boll bakom backlinjen till Silas. Då 3-2 innan halvtid. Då är vi med riktigt i matchen. Silas in till någon i boxen kanske. Nej, de får rensa bort den tänkte jag säga. Men få tillbaka den och det är straff. Det är straff i 37 minuten. Vi kan göra 3-2. Om. Vem är det som tar den? Är det Simon Skabb? Nej, Sacco Ylla Tupa sätter den och det är 3-2. Vilken match, 5 mål in innan 38 minuter spelade. Jäklar. Nu åker vi. Ska vi kvittera innan halvtid? Det hade varit någonting. Ut till Bergmark på högerbacken. I ovan position, men han har gjort bra. Chamoun till Silas. Silas är fri och Silas kvitterar. Vilket inhopp han gör. Charlie McNeil kan slänga sig
slänga sig, vad säger man? Slänga sig i väggen. Och Chamoun, jättefin boll med Silas där med sin pace. Med sin pace bakom backlinjen, och det är därför jag ville värva honom. Och vi har ju tagit den här katastrofa inledningen på matchen. Vänta. Och nu ser det faktiskt ut som att vi möjligtvis skulle kunna vinna den här matchen. Vilket hade varit jättekul för oss. Inte lika kul för Örgryte. Ayrton har varit jättedålig. Och här kommer Örgryte. Och allt vårt goda jobb försvinner i andra halvlek. Jag får sätta in Adel Steinsson. Och jag sätter väl in Benny Traoré. Som det var också en fel värvning. Mina värvningar den här säsongen har inte varit de har inte varit klockrena. Det är Gustavsson och Noah Söderberg är väldigt nöjd med. Och Silas såklart. Silas 100%. Jag trodde vi skulle få ett läge där istället. Börjar Örgryte om med bollen. Men vinner tillbaka den, tänkte jag säga det. Jag vet inte alls. Benny Traoré, kan du vinna tillbaka den? Vi vinner tillbaka den. Bergmark, kan vi ha fyra orimliga siffror? Sako, Chamoun. Silas bakom backlinjen, kan han göra mål? Det är ett svagt avslut och Brattberg har inga problem att ta den. XG har vi, leder vi, men det vinner man inte matchen med. Här kommer Silas bakom backlinjen. Den blockas precis i sista ögonblicket. Annars är det riktigt bra pass från Benny Traoré. Däremot känns det inte så. Vi har gått upp till en 4-2-3-1. Men Chamoun lite mer upppushad. Kommer vi kunna skapa någonting? Vi har bollen. En lång boll upp till. Ingen. Mukolli skjuter utanför. Och det är så jobbigt när vi tar... Ej. Ska vi ha 4-4? Här kommer Engblom istället. På en kontring. Paulsson. Mukolli. Som har varit väldigt livlig i matchen. Lång boll. Vi får tillbaka den. Benny Traoré. Kan vi skapa någonting när de får bara tillbaka den hela tiden? Här kommer Engblom. Friedrich ute. 91 minuten. Har vi ett sista läge. Grazia ut till Bergmark för en kvittering i matchens absolut sista minut i stort sett. Sako, Chamoun, Jensen, Silas. Han gör det. I 91 minuten. Och det är faktiskt ett dunderanfall. Där faktiskt Adel Steinsson är med i det. Sako till Chamoun, Jensen, lite tiki-taka och Silas, Noah Kambo gör hattrick i den här matchen. Och det är väl det sista som händer. 4-4. Vi skulle vinna. Vi borde ha vunnit den här matchen. Känns som en förlust, men en poäng är en poäng i alla fall. Vi kör nästa match. Och första mötet i dubbelmötet mot Slovan Bratislava får vara liksom avslutning på det här avsnittet. Och vi roterar tillbaka till vårt ordinarie lag. Friedrich, Lindahl, Olafsson, Moros, Grazia, Lars Sätre, Otto Rosengren, Berg, Söderberg, Chamoun, Zeidan och sen Silas, Noah Kambo på topp. De har ju ett par spelare som inte är några spelare, så det är svårt att säga hur bra de kommer vara. Förhoppningsvis har vi vad som krävs för att ta hem segern. Jag tror ändå det. Jag tror och hoppas att vi lätt ska kunna vinna den här matchen. Och så kan vi ta och kolla efter det här sånt. Efter den här matchen vilka vi eventuellt kommer få möta i nästa match. Om det går bra i den här matchen. Förlorar vi med 3-0 så kan vi lika gärna packa våra väskor. Det har varit en ganska tråkig första 24 minuter. Men här kommer vi Noah Chamoun som har varit så bra. Och det är en bra räddning. Det är ett bra skott. Det är bra hela kon. Men i slutändan är det bara en jättebra räddning. Sedan ute på från högerkanten kommer väl inte bli någonting speciellt. Sätra är där och han är ganska vass på huvudet. Det vet vi. Och det kanske är lite startskottet på nu när vi börjar tugga igång. Jag trodde nästan att vi skulle bli av med den där. Men Sedan ute på högerkanten har haft en pigg start på den här matchen. Sedan in till Rosengren som gör sitt andra mål i matchen. 1-0. Och vi har varit dominant än så länge. Det här ser ut som att det kommer gå vägen. Hörna, Zeidan, Oliver Berg som är omarkerad. In till ingen, men Silas vinner tillbaka den och de får... De får bollen, men de skickar den bara till ingen. Och det känns som att de spelar någon så här... Ja, långa bollar på ingen egentligen. Så att jag vet inte riktigt hur de ska göra mål. Här kommer Axel Lindahl, pickt på högerkanten. Men de får tillbaka den och jag har precis sagt, jag vet inte hur de ska göra mål. Och här kommer de. Jinxarnas jinx! Jinxarnas jinx alltså. Jinx. Det var det värsta jag varit med.
Ja, det är deras första skott på mål. Såklart, såklart. Ah, jäkla klantigt av oss. Jag är inte nöjd med laget än så länge. Jag ligger väldigt nära på att bli utbytt. Ja. Nu blir jag lite mer orolig. Fastän vi har inte skapat så jättemycket lägen. Det har varit ganska tråkig start på matchen. Jag har ett läge här så jag väntar mitt byte. Berg hittar Lindahl. Lindahl in till Silas. Och han blir neddragen i straffområdet. Eller nedknuffad. Och nu kommer Oliver Berg få chansen att göra ett mål innan han går ut. Och... Han har lämnat Kalmar i verkligheten och nu spelar han faktiskt väldigt dåligt för oss. Så att, inte en favorit just nu. Så jag tänker sätta in Zeidan och så kommer han att byta plats med Noah Söderberg. Och sen på högerkanten drar vi in Simon Skrabb istället. Klockan tickar upp, vi har 2,26 i XG. Mycket beroende av straffen, vi har typ inte skapat någonting sen det läget. Jag drar upp tempot lite men gör oss lite mer disciplinerad och dribbla mindre, spela bollen bakifrån eller bygg spelet bakifrån. Se om vi kan jobba någonting. 1-1 är inte tillräckligt bra till en bortamatch i Slovakien eller Slovenien. Här kommer faktiskt, och det är farligt läge alltså, men Zeidan vinner den men blir av med den igen för att han hade ingen att passa. Och här kommer Slovan igen men... Vi samlar upp den. 87:e minuten, kan vi skapa någonting? Jag tycker vår vänsterback Olafsson är väldigt fri om någon kan hitta honom. Oh, precis när jag säger det. Så taktik och vad som är. Och sen, Olafsson, vad gör du? Zäta får tillbaka den. Vi ser lite slarvig ut. Säger han dock till sig. Jag hinner knappt prata, men Chamon hittar Silas i djupet. Och vi tar ledningen i 88:e minuten. Via Silas Nwakambo. Jag tycker Zäta gör det riktigt, riktigt bra gång på gång på gång. Och sedan till Chamon. Och det är det där, när vi börjar tiki-taka. När vi börjar tiki-taka. Då kommer målen. Då kommer lägena och då kommer målen. Silas Nwakambo är ju i någon riktigt jäkla dunderform. Och det är väl allt från den här matchen. Vi vinner matchen med 2-1. Så att vi har ett bra utgångsläge. Men det är inte klart. Det är inte klart. Vi ska se vilka vi kommer eventuellt få möta i nästa omgång. Så vi kommer få möta Olympiakos eller Derry City. Så troligtvis blir det väl Olympiakos. Jag kan inte tänka mig att de inte vinner över Derry. Nej, de leder med 4-1 över Derry. Så vi kommer... Och det är sista matchen tror jag. För att kvalificera till Champions League. Så det kommer... Om vi går vidare så är det vi mot Olympiakos. Det är ju en tuff match. Det är väldigt, väldigt... tuff match. Pepe Biel ser ut som en alldeles för bra spelare. Så att, ja, det blir spännande. Men först måste vi vinna över Slovan Bratislava. Men tack för att ni tittade på det här avsnittet. Tycker ni om det så ge en like. Det gör så mycket och det går så snabbt. Kommentera också vad ni tror om våra chanser att gå vidare till Champions League-gruppspelet. Så hoppas jag att ni har en jättefin fortsatt dag. Tack för mig.